Hej och välkommen igen. Kul att du fortsätter. Det här är ju perfekt. Kom ihåg nu att varje gång som du lyssnar på det här så kommer du få ny kunskap, du kommer få mer kunskap och den kommer ju sätta sig. Och det är det absolut viktigaste så att du kan njuta av den här underbara tiden med dina barn. Så dina barn kommer ju tacka dig i framtiden framöver här. Det är inte säkert att du förstår det nu. Men grattis! Fortsätt så här! Hallå där och välkommen tillbaka. Förra gången så pratade vi om föräldraförebilder. Där gick vi ju raskt igenom hur vi kan bete oss och hur vi ofta beter oss omedvetet och hur vi använder oss av omedveten kunskap som vi har fått ifrån våra föräldrar. Men hur skapas det här hos oss och hur förs det vidare? Så här ligger det till. En gång som genomförde forskare ett test med 10 apor i en bur. Nu kan det vara så att du har hört den här historien tidigare och antalet apor skiljer sig. Jag använder 10 apor just för att det blir ett bra exempel. De hade placerat alla aporna i en bur och det fanns tillräckligt med mat och plats för alla aporna. Men det fanns också en stege vid ena änden. Stegen den var förankrad i väggen och ledde upp till en liten plattform. Och när aporna klättrade upp på stegen så kom de till en plattform där det finns massor av god frukt och annat gott som apor gillar. Men det fanns bara plats för en apa åt gången att äta av den här goda frukten. Tricket med det här nu då, det var att plattformen var kopplad till en lågfrekvent el som i sin tur var ansluten till golvet i det stora rummet där de andra aporna befann sig. Elektriciteten aktiverades när en apa hade klättrat på stegen och satt sig ner på den här lilla plattformen för att mumsa på frukten. Strömmen den var stark nog att göra det obekvämt för de andra aporna men inte så stark att någon blev skadad. Däremot så lärde sig alla aporna så småningom att länka den här obehagliga känslan i fötterna till att en av dem satt på plattformen och åt av frukten. Resultatet blev att apan som närmade sig stegen eller försökte klättra upp på stegen blev slagen eller drogs ner av de andra. När det här beteendet hade observerats av forskarna så började de byta ut en apa åt gången. Alla nya apor kunde självklart känna lukten av härlig frukt på plattformen och ville naturligtvis smaka lite. När en ny apa närmade sig stegen så blev den påhoppad av en av de gamla aporna som visste vad som hände när en apa stod på plattformen. Den nya apan undervisas nu i hur man beter sig när en apa närmar sig stegen och det är att du blir slagen och neddragen av annan apa. Den här undersökningen fortsatte och forskarna de bytte ut en apa åt gången tills alla aporna var utväxlade och endast det fanns nya, inom citationstecken, apor i buren. Alla de här nya aporna hade lärt sig beteendet. När någon närmar sig stegen, då ska du slå och dra ner apan. Det innebar att alla de här nya aporna hade lärt sig hur man skulle behandla en apa som närmar sig stegen för att äta den goda frukten. Men ingen av dem visste varför de skulle slå apan som närmar sig stegen. Detta är värt att undersöka. De här aporna de hade lärt sig ett visst beteende. Och de har också lärt sig hur de skulle verkställa det här beteendet. Men frågan om varför, det hade de inte egentligen kunnat reflektera över. De hade bara lärt sig vad de skulle göra. Och vi människor, vi fungerar på rätt liknande sätt när vi ska föra våra traditioner över till nästa generation. Vi vet att vi ska bara göra på ett visst sätt men reflekterar inte alltid över varför vi gör dem på det här sättet. Så studier med de här aporna, det visar på ett tydligt sätt hur vi lär oss bort beteende och hur vi ärver dem från tidigare generation och hur vi för dem vidare till nästa generation. Självklart så finns det olika varianter av de här traditionerna som vi vill fortsätta praktisera. Som ett annat exempel, det är när jag var utbytesstudent. Eller när jag bodde utomlands, då, även om de här traditionerna är väldigt små, så kunde jag ändå märka skillnaderna ifrån ett land till ett annat. När jag var utbytesstudent så blev jag medveten om massor med olika traditioner. Det här, jag hade ett första möte med skillnaden, de skedde redan vid ankomsten, när jag klev in i huset. Då letade jag automatiskt efter en skohylla. Men jag kunde inte se någon skohylla så jag frågade då min värdpappa, var får jag ställa mina skor? Han tittar på mig, ganska förvånad, och säger, vart du vill. Jag såg förmodligen lika förvånad ut och tänkte, och svarade, i mitt rum. Och värdpappan svarade, ja om du vill. Så jag tar av mig skorna, lyfter dem i handen och bär in dem i mitt rum och la dem sen på golvet. Och det var inte först dagen efter som jag noterade att resten av familjen gick med skorna på inomhus.
Okej, ganska konstigt för mig som bor i Sverige. Men försök föreställa dig hur måste det vara för dem att se mig ta av mig skorna, knalla in i rummet eller in i huset med skorna i handen. Det måste ha varit minst lika roligt. De hjälpte mig att förstå massor med olika beteenden. Exempelvis så det här med stängd dörr till badrummet. I mitt hus så stänger vi dörren helt och hållet till badrummet. Det är som en signal att nu är jag klar. Därför att vi har en låsmekanism som är grön eller röd. Men i USA, där har man dörren lite på glänt. Så att när du är klar, då lämnar du dörren lite på glänt. För när dörren är helt stängd, då är det ju upptaget. Och jag undrar alltså i tysthet hur många av de andra medlemmarna av det här hushållet har stått utanför badrummet och hur länge innan de har kommit på att det är ingen där. En hel del av tiden var förstås ingen där med dörren stängd, vilket gjorde att de trodde att någon var där. De var ändå rätt hövliga mot mig och knackade inte på dörren för att de ville inte stressa mig. Men ändå, jag undrar hur länge kan de ha stått där? Det var när de såg mig knalla omkring i huset som de upptäckte att han är inte där. I alla fall, i exemplet med dörren till badrummet så kan vi se att traditionen med ett syfte och den hjälper till att skapa ordning och vi kommer naturligtvis att föra det här vidare till nästa generation. Det är ju ett bra sätt. Det här är en typisk tradition som vi vill föra vidare. Vid ett annat tillfälle så blev jag ombedd att göra grillade ostmackor utav en av mina au pair-barn. Och det är klart att jag gjorde mig så alltid så som jag har gjort det, vilket ju självklart är det rätta sättet, eller hur? Ja, skämt åsida. Jag gjorde dem med smör och ost och startade ugnen och la in alltihopa för att göra grillade mackor. Och den äldsta pojken, han var väldigt förvånad över hur jag gjorde dem och sa, det är inte så där de ska göras. Sen vidtog den svåraste uppgiften, det är att få mig att förstå hur de egentligen gick till. Ja, jag lärde mig så småningom, jag tyckte inte att de var lika bra som, men jag gav i alla fall ett försök. Hans version, det var ändå ett välsmakande. Den ena skillnaden var att man tog två brödbitar med ost emellan och så grillade man dem i stekpannan istället för ugnen. Det här var egentligen som att steka dem. Men i alla fall, han tyckte om dem. Så på de här olika sätten, om vi bara tittar efter och reflekterar över vad det är för någonting som vi pysslar med, så är det lätt att se olika traditioner. Och åker vi dessutom till någon annans hus så har ju olika familjer olika traditioner. Befinner vi oss i samma land så är det rätt så lika. Så då är det inte så stora skillnader. Åker vi till ett annat land som jag gjorde i det här fallet. Då är det lättare att se tydligheterna i olika traditioner. Och det är jättespännande. Nästa gång så ska vi prata om hur vi bryter negativa traditioner. För vi behöver inte bryta bra traditioner utan de behöver vi bara behålla. Och arbeta vidare på. Men kom ihåg att göra en förändring. Att göra en reflektion, det kräver stort arbete, stort engagemang och det kräver också uppmärksamhet och uppskattning framförallt ifrån dig själv. Så ge dig uppskattning varje gång som du upptäcker sådana här saker och att du gör en förändring. Jag tycker att det här kommer gå jättebra för dig. Jobbar du på det här sättet så kommer det bli alldeles fantastiskt. Och kom ihåg nu att det finns lite frågor att svara på i arbetsboksdelen. Och lycka till och ha en alldeles fantastisk dag. Tack och hej!